The future is here för här är nya Marabou kex. Smaken, the flavor is awesome. Det är grymt, ny smak, nougatsmak. Det senaste, du har aldrig smakat något. Alltså, det är ju inte så nytt egentligen. Nej. Den nya smaken, nougat. Du har aldrig smakat det förut. Marabou kex. Köp den. Snälla.